säger du? Ja, vad fan är det här för skit? Ha? Kommer du med könt päls nu igen? Det blir så jävla kul det här alltså. Det ska bli kul va? Det är så jävla kul! Ja. Sjukt varmt! Tjena och välkommen till en ny film! Äntligen har vi gått på semester och som sedan är varje år så är det semestercross första helgen i semestern. Man får stressa som en galning för att packa och göra klart allt innan. Mm-hmm. Men sen är det ledigt. Precis. För er som får en ny av vår kanal så uppskattar jag välkomna. Mitt namn är Henrik Johansson. Sofia Hjalmsjö. Och glöm inte här, nere i högra hörnet här. Höger. Prenumerera på vår kanal. Jag kan inte uttala det, men det är skitsamma, ni vet vad jag menar. Och ge en tumme upp mig i slutet där så och... I'm king of the universe! Woo, woo, woo. Hur många gånger har du kört den sista månaden? Oj, en. En gång har jag kört. Har vi åkt till Arvika. Det var typ 4 timmars körning hit, så, men det gick bra. Så att det kul att komma till en ny bana, vi har aldrig varit här, eller i alla fall inte jag. Nej, vi har varit där en gång, har varit där och kollat på speedcross någon gång när jag var jätteliten, när jag körde 80. Det ser ut som en jäkligt rolig bana, mycket upp och ner och backigt och hopp och grejer. Så att det blir nog skitkul, jag ska inte köra, men Henke ska. Ja, jag ska också köra. Ska vi till feta whips, feta scrubs, du vet, allt det där som brukar göra. Ni känner till mig, du vet, jag är känd på er whipmaster nummer 1. Nej, jag skojar med, så är det inte fallet. Jag är en glad motionär, fan, alla är goda gubbar och kärringar som kör. Ja, och det är första dagen på semestercrossen här. Och igår var det superfint väder och banan var helt perfekt. Och nu är det inte lika kul längre. Det här ser det ut nu och första gruppen har varit ute och tränat och regnet vräker ner. Tycker synd om alla som har fixat med banan och gjort fint och idag är jag lite nöjd att jag inte kör faktiskt. Ja, det är ju väl galet redan. Men det är imponerat att vi kör det här. Ja, men coolt killar. Tack för att ni kom upp och tittade in. Coolt. Ha det gött. Ja, coolt. Coola killar alltså, som kör Wicked. Det kul är inte att det är så många som tycker om det. Lunka vet du! Precis kraschat här också. Vad var det som hände? Jo,
Vi skulle ut på tidskvalet. Det regnar jättemycket. Och köttet låter bitter, men så är fallet. Ja, köttet är ett bra varv helt enkelt. Men kom bara till först starten ner här i Arvika. Så höger över och hoppade sen upp den här långa backen som är där. För högt självförtroende gick in på innen. Och det var så djupa spår så jag kunde inte lägga ner cykeln. Så cykeln liksom ställde sig upp igen och tappade balansen. Och så gick jag över. Gick över styret. Slog lårt i vallen på andra sidan och fick hojen över mig. Det var en kille som stannade här, jag vet inte vad du heter, vilket nummer hade på cykeln, men du hade Husqvarna. Tackar så mycket för hjälpen, för du hjälpte mig upp där, för han stannade och hjälpte mig faktiskt. Ett stort tack till dig. Här har vi en kille som är riktigt nervös. Jävlar, jag försöker sitta stilla en gång. Nej, det går inte. Vi klarar lite med, vad är det här för grejer du har på dig? Ja, men då har jag kallat sätta för power dots. Så du har ju dem för att värma upp underramar. Ganska mycket problem med kramp. Så de funkar väl till 90% ungefär. Det är det, okej. Så det värmer upp muskeln då helt enkelt då? Exakt. Så har du olika program så fixar du det i natt. Okej. Och det är som träningsprogram med? Du kan sätta som de tränar muskeln med? Men detta är ju tensmaskin. Så säg att du har ont i en axel eller ont i ryggen eller någonting. Så min flickvän som är gravid nu. Hon har ju mycket problem i ryggen, så då sätter jag dem på ryggen så liksom fixar det. Okej. Så de masserar kan man säga, fast musklerna då kan man säga. Det är bra grej. Ja, men det funkar ju till mycket. Ja, verkligen. Det fungerar mycket till annat också. Ja, precis. Man vet aldrig. Ja, men det berättar inte. Nej, precis. Nej, de vet testa själva. Ja, precis. Du är taggad nu för finalen? Ja, jag är så här taggad. Det är bra. Jo, vi kan inte vänta. Det ska bli fantastiskt tråkigt att köra faktiskt. Det ska det vara? Ja. Jag förstår dig. Ja. Jag tummarna på dig och gapa och skrika på dig. Tack så mycket. Det är gott. Det blir så jävla kul det här alltså. Det ska bli kul, va? Det blir så jävla kul. Ja. Kan jag berätta vad två killar som fastnar där nere nu? Är den men nu försöker jag få dem att spara av den lilla. Då ska jag ha det. Du genar där innan. Det får vi göra, amen. Hur känner du då? Ja, men det är bra. Underbart. Känner mig inte stark alls, men det blir kul. Det blir kul här. Ja, det blir kul. Det kommer bli kul. Ja, vad fan. Det blir vad det blir. Ja, det är det. Det var att putta runt och bara lira runt. Åka yttrar och... Ja, du är ändå fyra utsatt. Ja. Det är klockan. Kanske kan bli bra. Ja, det blir det garanterat. Jag får lära mig att starta också. Jag kan lära mig nu på vägen ut. Har du kvar jamman så är du klar att starta. Nej, Hondan. Oj, det är grejer. Det är det, va? Det är den bästa cykeln jag haft någonsin. Ja, vad kul. Kul man hittar hem lite. Ja. Det är skitbra. Ja, det är ja, verkligen. Du kraschar? Ja, faktiskt. Jag slog i lilla lårt här. Det ser lite svullet här nu. Men det var på tidskvalet. Ja. Jag såg det låg där med någon. Vad fan är det nu? Ja, exakt. Nu är det dags för första C-finalen. Det är lite avhopp kan man väl säga. Det är inte så många som tycker det är värt det antagligen. Så jag räknar till 17 på den här startgrillen. Okej, då var vi framme i Hagfors då. Ni har inte sett att vi kör in här då, men... Vi är framme. Ja. Vad gör vi nu då? Förbereder lite för imorgon, så... Fast vi får fint väder imorgon. Vad är det här? Nordström? Fel. Ja, det är Ville Nordström. Jag som fel, har fått hjärnsläpp på tryck fel nummer. Ja, sånt händer då. Men den är väl den bästa. Ja. Yes! Det vi ska göra nu. Nu ska vi tvätta den här Master Dundret i bike. Så vi har lite småsketen. Så den är fin och fräsch i morgon. Ja, the man, är du på här också? Helvete, hallå Hank. Tjena du. Fan, det är full factory mekanikskruvning här. Helvete, ja visst. Full men vad moment har du nu då? Nej, men vi har ju alltid 17 i övre krona och 12 i nedre. Och då är det jävligt viktigt att man använder en sån här så det blir riktigt fett. Är det nej, fan. Nej, mekanikern fick ju först att han skulle köra idag, så det är ju svårt. Jag får försöka behärska det själv nu. Du får mycket själv då. Det är tufft som fan idag kan jag säga. Fattar du fint med? Vi fick glädje in igår, skrämd tjej där inne på OKQ8 och bara
Ja, vi stänger nu klockan 6, då är klockan 10 i 6. Och jag bara, fan, ja, vi måste ju tvätta våra hojar. Ja, vad hinner det på 10 minuter? Oh ja, 10 minuter hinner vi, herregud, vi kommer 5 minuter till godo. Ja. Slutar man, hon fick vänta 10 minuter på oss. Nej, det var bara, vi har ursäkt att betala. Så det var... Ja, det så det blev en liten snabbsvett i alla fall. Här stumparna är mitt nummer. Då ska vi ut då, första träningspasset för idag. Och vi ser hur det går med mitt lilla knä eller ben som är lite så halvt masserat från igår. Borde lite mörkt. Det blir klarglas idag med. Nu ska vi ta gas här lite. Håll fullt bara. Fullt gött. Första träningen är gjord. Kolla hur smal jag är. Sofia sa det precis till mig. Nej, jag vet inte. Nej, men första träningen är jättebra. Benet fungerar jättebra. Jag kände ingenting. Ingenting kände jag. Ja, lite, men inte så farligt. Så det är ut för det då. Det är fint. Följ med. Ja, kom, vad är du heter? Alfred Larsson. Alfred Larsson, ja, det är du som är Alfred Larsson, ja. Jag har svettat lite. Ja, de säger det. Ja, nu ska jag klara min första träning, ska jag bara byta om. Jag satt på med lime camo. Tidskvalet avslutat faktiskt, det kändes riktigt bra. Jag kom till A-final faktiskt. Woho! Tack. Jo, kom till A-final faktiskt. En 55 kör jag på. Så det är en bra plats där på 12-13 plats. Totalt på tiden. Så det känns, fan, känns riktigt skönt här. Så får vi göra mig redo snart. Vilka kläder ska jag på mig tycker ni? Blir det de här kläderna? Det är två. Är det den? Eller det här kitet? Så jag lämnar en kommentar under vad du tycker vi kit jag ska på mig nu i finalen. Får han byta om snabbt? Men nu ska jag bara sätta mig ner, ta lite lugnt, ta lite nap kanske och så bara vila inför race. Jag hade lagt fram kläder till dig ju. Jag såg dem inte, vart då någonstans? På bänken där, men alltså... Ja, hos er. Ja, ja, nej, det fattar inte jag. Ta det nästa hit då. Ja, det är bra. Ja. Ja, kommer du vinna nu? Ja, men här är nog goda möjligheter. Ja, är det CL här nu? Ja, men det är bra. Banan är ju så grym ut nu. Ja, men jag får se. Hur går det för dig nu? Det var det uppkört. Nu var du uppkört va? Du var ju trött nu. Ja. Det är bra. Ja, det är uppkört då. Du vet vad har du väntat helt enkelt då. Då är det kaos. Nej, jag ska göra mig klar och köra sista hitet. Mitt filter och allting med. Vad sa du? Mitt filter och allting. Ja, jag vet. Ja, underbart. Titta på oss bara. Ja, vi chansar inte. Nej. Det är samma här. Ja, nice! Tillbaks här igen, semesterkrossen. Tjena killen från förra året. Tjena, vad heter du? Tjena, Ludvig Karlsson. Tjena. Hur går det för dig då? Ja, idag gick det inte jättebra. Jag fick inte till tidsparen riktigt så att jag blev en B-final idag, men vi tar väl hem den istället. Men det är väldigt stark startfett ändå, så det B-final är inget dåligt. Nej, det skulle jag inte säga, men jag hade inte den tiden som jag tycker att jag borde ha. Då. Ja, igår hade jag liksom min kylare då, så att... Ja, berätta lite om det, vad som hände egentligen? Ja, på rapen där vid bandepån så var det så djupa spår och så var de inte raka. Ja. Så jag gick omkull där och kylaren är ju den första som tar smällen, så den var som ett S och det där. Ja, oh, gött. Men du fixar det va? Ja, vi fixar det. Fast nya kläder du har med? Ja. Nya färska kläder, det är ju skitbra ju. Ja, passar bra upp med hojen också. Ja, det blir ju klockrent alltså. Ja, det vet jag ju.
superbra. Mm. Ja, det är superkul att träffa år igen. Ja, det får bli som en tradition nu. Ja, det är kul. Ja, du ska ut snart eller? Ja, det är väl en final emellan. Ja, men. Sen min tur igen. Ja, gött. Förresten, gick det förra hitet? Då blev det hitseger. Ja, det är kungligt. Ja, ja, då sitter på nummer ett igen då. Det gör vi. Ja, underbart. Tack så mycket. Tack. Underbart. Ja, det är galet. Det är riktigt skönt faktiskt är det. Förra året var med i C när jag körde här. Jag tror det. Orkar mer med C. Jag kan inte säga att det är för körning i alla fall. Jag körde en gång i månaden nu. Eller två gånger jag räknade mig igår, men det är ingenting. Nej, det är skitkul. Ska ut och stampa spår som andra töser och gummorna, eller töser och gubbar. Vi ser vad ett pro säger vid starten. På lite race tip. Ja, då är det. Vad säger du då? Kommer du med könt päls nu igen? Nej, ja, vad säger man? Det är gött. Gött. Ja, det är gött. Det är sol. Ja, det var ju taggad. Ja, det är varmt. Ja. Riktiga kontraster från igår faktiskt. Ja, vi körde båda två då. Ja, precis. Ja, han körde inte alls där. Han var lite en... Jag är så här riktigt solskensåkare. Ja, jag visst. Känner jag mig som igår i alla fall. Så. Och så kommer lasta ut idag istället. Där det ja, det är mycket bättre idag. Vet du. Typiskt putta ner så vet den här grejen. Ja, det är grymt. Ja, men lycka till nu. Ja. När du ser mig komma, bara kör sidan bara. Ja, okej. Ja, det var det. Riktigt tungt. Vi ska se vad Eddie kommer att göra med den här tävlingen. Kommer att köra skit med alla, tror jag. Men det är... Vi ser hur det går. Jag är lite nervös faktiskt, ja. Här tror vi tar. Tack. Sista intervju nu. Ja. Hur känns det? Ja, det känns bra då. Jag ska väl erkänna, det är gött att ta två hitsegrar även om det är B-final då, men... Ja, det var grymt bra. Ja, det var varmt, det tog. Ja. Jag tog skitbra, jag fick massa bra bilder. Ja, kanon. Ja. Tack, grattis. Tack. Grattis, fan vad bra du körde. Ja, tack så mycket. Blir det två eller tre? Två. Det var gött. Det var gick jävligt bra faktiskt. Ja, det är bra ork hela hit. Så det. Det var skoj. Det är båda gott för framtiden. Ja, vi hoppas det i alla fall. När är nästa tävling nu då? Det onsdag blir det ju på laga eller vad säger jag? Sprint SM. Ja, var är det?
i Varberg. Ja, det är premiär, jag har aldrig åkt sprinta. Kul, ja, grattis, bra kört idag. Tack så mycket. Herregud, nu är det klart. Sista heatet. Det var riktigt skönt, körningen släppte riktigt bra. Hängde på. Hade gött häng där på en kille i slutet som... Gick bra ut. Ja. Mm. Det är kul att se att Henke klarade två hit utan att något hände. Alltså cykeln gick sönder eller kraschade. Ja, jag höll hela. Men allting höll. Ja, ingen krasch, ingenting. Mm. Inte splag på benet, ingenting. Det var så jävla gött att verkligen höll. Man får köra, precis. Jag får ju som glädjen att kunna köra utan att det händer någonting. Nej, det var super. Verkligen. Så det var skönt faktiskt. Mm. Jag ser han, träning gör... Vad säger man? Mannen. Träning gör mannen. Nej, det kan vi säga. Men löpning, det var löp. Du springer typ 4 rör i veckan på morgonen och det känner du att det är ett... Ja, precis. Det är löpning som är att jag orkar mer hålla i cykeln. För jag, mina varvtider är inte så mycket långsammare första som sista. Det skiljer typ 3-4 sekunder bara på en hel 20 minuter plus 2 varv. Så det känns jävligt bra faktiskt. Yes, nu ska vi packa ihop allting här. Så, då är det klart för den här gången. Semesterkrossen är över. Och så inga större olyckor då, eller? Nej, inga olyckor. Och nu börjar vår semester. 4-5 veckors semester. Vi är superglada att ni kollar på oss. Det är jättekul. Och vi fortsätter göra filmer så mycket vi orkar in här och har tid. Det låter bra det. Så glöm inte ut på banan och sånt. Kommer de snacka med oss. Vi uppskattar att folk kommer fram och köta lite. Så blir vi glada. Hejdå, ha en härlig sommar. Ha det gött. Peace!